Gino! Din mamma har shoppat! Jag lovar att det jag tycker är mycket mer roligare än Gino själv. It was at this moment that she knew. She fucked up. Nej, jag orkar inte. De gick sönder nu, eller hur? Är de klara sig? Kolla. Ah! Spis. Är de klara sig? Gud var med mig idag. Vi har varit i en djuraffär och varje gång jag går in dit så ska jag köpa en grej. Men jag kommer ut med så mycket mer. Vet du, alltså det här är så mycket roligare än att shoppa till sig själv. Jag hittar så mycket kul. Jag förstår att folk köper så mycket till sina barn. För jag köper så här mycket till min fucking hund. Jag är besatt. Och jag har köpt lite grejer så jag tänkte jag skulle visa er. Och det är nog, jag är besatt av hundskålar. Varje gång jag går in så kommer jag ut med nya hundskålar. Men nu, jag har en förklaring till det. Min lillebror har snott hundskålarna som vi har för tillfället. Så att jag tänkte så här, han kan få behålla dem. Jag köper nya. Och jag ska visa er, de är så fina. Titta. Fick ni lite ASMR här på köpet. Så fina. De är vita, lite beige. Beige. Alltså jag, ni är så arga på mig för jag säger beige. Men så säger vi från Småland. De är vit, beige typ med lite gråa prickar på. Köpte jag 2 stycken. Jättefina. Sen så köpte jag lite godis. Vi har små duck bites. Typ små korvar, jag tänkte, ni kommer få se när Gino ska prova det här sen tänker jag. Och sen köpte vi också twist bones. Gino tål ju inte kyckling så jag får alltid köpa med duck eller någonting annat. Så det är alltså hårt ben och så är det inlindat en duck då. Sen köpte jag någonting som vissa av er kanske kommer tycka äckligt, men Gino älskar det här. Ett grisöra. Åh, jag tycker inte om att ha dem här hemma för det känns väldigt mycket. Det luktar skit. Men Gino älskar det. Så det här ska han också få. Jag shoppade ännu mer. Ja, men vad fan, jag köpte salmon bites också. Också små korvar. Det här ska han också få testa. Fan Gino, det är kalas idag. Och jag köpte en annan jättebra grej. Det är som en, Michel, det här måste du köpa till din hund. Om han som tar ut all mat som du berättade. Har han en sån här? Har Cesar också en sån? Alltså det är som en liten silikonmatta man kan ha under skålarna. För att de slafsar lite och det spills vatten och det är så många gånger jag råkar slå i hans skål. Så det åker ut vatten och allt möjligt. Då kan man bara ta bort den här och skölja av sen, det är skitsmart. Och nu kommer vi till det bästa. Alltså när jag såg den här. Jag har köpt en sån här matta till Gino. Alltså det är inte vilken matta som helst utan den har massa sån här tygflärpar. Och här i så kan du gömma godis. För att sen då när man ska hemifrån till exempel så är det jättebra att gömma godis här i. Då vet att hunden är sysselsatt och hjärnan är igång liksom. Och kolla så jag är sån här riktig mattsäljare. Jag bara. Och på andra sidan mattan då förutom de här fantastiska flärparna så finns det gömmor. Som man kan gömma godiset här i. Alltså jag provade den här lite igår kväll faktiskt. Och han tyckte om den så mycket. Den ska ni också få se när han leker med den. Det var det! Gino, oh, det ramlade ut en godis här. Let's try! Woo! Oh my god, vad fint det! Alltså det är något så gulligt med hundskålar. It's so cute! Och det matchar min lägenhet, kolla vad fint det blev med färgerna. Kom här! Ska du få smaka på godis? Sitt! Sitt! Åh, oh, duktig! Du kan sitta. Sitt, är du snäll? Tack! Vi testar lax först. Varsågod. Varsågod. Den var lite stor. Vi kanske ska ta lite mindre. Vänta. Sitt. Ja. Åh, vad gott. Hej då. Nu ska han ta den till mattan. Jo då hörni, den var godkänd. App, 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 app. Inte ta mitt andra godis. Vill du ha mer? Då får du smaka den andra. Sitt. High five. Ja. Sitt. Snurra. Bra. Sitt. Ligg. Bra. Nej men nu vet jag inte vad du gör. Sitt ordentligt. Bra. Varsågod. Oj vad gott. Oj vad gott. Gino är så himla gullig. Han brukar ta med sig sitt godis till mattan. Men framförallt maten som han äter. Då plockar han med i munnen från skålen. Och lägger ut på mattan för att dela med sig till alla andra i rummet.
Det är så gulligt av dig, Gino. Ja. Ta den. Här har vi Ginos nya matta. Och jag tog det godiset som smakade lax. För han verkade tycka om det bäst. Och så ska jag gömma ut det. Placera ut dem här. Och sen när jag säger till så ska Gino få komma och leta upp dem. Gino, varsågod, varsågod, kom. Hittar du något? Och det här är jättekul, Gina kan hålla på så här hur länge som helst. Och det är skönt, då får man veta att de får lite hjärnträning också. Det behöver de. Det är du bra på, Gino. Yay! Idag så ska jag ut och träffa en person som ni känner igen. Och som är en ny kompis till mig. Och jag ska köpa min allra första kristall. Det här är så spännande. Men innan jag gör det så tänkte jag att jag skulle skruva ihop mina nya möbler i hallen. Jag har köpt en ny... Sen här, jag ska visa. Jag har köpt en ny pall. Den här är skitfin. Vi hade den i sovrummet innan. Men den har fått alltså sån här flicka på sig. Den är ganska ful nu. Den är ganska smutsig och många, många år gammal. Så den tänkte jag att jag skulle ge bort eller sälja. Och så har jag köpt en ny som jag ska lägga där. Och sen i det paketet, den nya pallen är där. Men i detta paketet så har jag köpt en liksom ett sidobord. Som jag bara köpte jättespontant. Jag har inte riktigt en plan för det. Men jag skruvar ihop det. Tänkte jag kanske skulle ha något grönt här istället. Så får vi se hur det blir. Det tror jag blir bra det. Oh my god, det kommer bli så fint. Later. Ja. Ja. Sära på dem bara. Ja. Men varför är det ju klart som fjärde? Klara på fel håll. Det kan vara nio. Vi jobbar inte emot. Vi tar vinsen. Yeah. Oj. Jag tror det är kul. Vad menar du att de här skruvarna ska in här? Jag råkade tappa bort en skruv. Vi skiter de här skruvarna. Vem fan bryr sig? Nej men vi skiter i skruvarna, vad fan. Det är ingen som ska sitta på den här ändå. Kom ihåg att jag har sagt det. Det är ingen som ska sitta på den här ändå. Så klick kommer till Antonius. Sen kommer han och sätter sig här. It was at this moment that she knew. She fucked up. Alltså på riktigt. Det har gått 2 minuter och jag är halv på vägen till akuten.
ska vi se om det här var ett kap eller inte. Åh, vi behöver en skruva. Fan vad gött. Visst var den fin. Fattar du nu, Michelle? Vad jag förklarade innan. Mm. Jag försökte förklara hur den såg ut, men det gick inte så bra. Jag tittar, den har fått sig en smäll här. Kolla, den går in där. Eller den kanske bara är lite så. Ser man? Mm. Fan. Och den här, alltså jag vet inte, men jag tänkte typ att den ska stå så, kanske. Alltså jag skulle kunna ha två sådana. Det blir väldigt mycket luftigare tycker jag ändå. Om jag får säga det själv. Frågan är om man ska ha två stycken. Vad tycker ni? Vad tycker du, Michelle? Nej, kanske räcker man. Jag har en jäkligt stor hall. Den här såg väldigt stor ut när jag var på Lens, men nu ser den jätteliten ut. Men det blir luftigt, det blir nice. Jag ska se om den här är så fin. Jag vill typ inte skippa den. Den här, va? Krukan. Det är också väldigt fint. Ja, då kanske man kan ha så här. Ja. Den ska stå där bakom. Alltså den svarta. Så kanske någonting. Det blir ju kul. Frågan är om jag ska flytta den dit och ta bort dem. Jag ska testa en grej till. Den här skiten, den här får gå bort. Är det kanske bättre? Jag tycker det saknas något på bordet. Eller på, det är svårt att se ut dem. Vi tar en paus. Och så tänker vi på vad vi känner, så återkommer vi. Jag har hittat det. I found it. Tada! Titta så fint. Den här har jag... Gud vad fint det blev med skuggan också. Den här har jag haft i bokhyllan borta i vardagsrummet. Och den har nästan varit lite gömd. Så det är kul att flytta runt på saker i lägenheten. För då får man nästan en känsla av att det är nytt. Och det är ett tips, för då behöver man inte köpa massa nytt. Säger jag som precis har köpt den här. Men ni fattar vad jag menar. För jag tänkte köpa en ny kruka dit. Och sen så tyckte Michelle att vi skulle sätta den bredvid. Jag tror också att den blir väldigt fint. Så. Hörrni, det blev en helt ny hall. Vad tror ni Melie kommer tycka om det här? Oj, vad fint. Jag är så nöjd. Det blev jättefint. Det känns som ett helt nytt hem när man kommer in här. Tada! Good morning sunshine. Jag har inte filmat att jag sover. Jag har inte filmat att du har sovit. Okay, var det skönt? Mm. Jag... Nej, nästa gång behöver du inte låta mig sova. Nej, vad fint. Du sover fortfarande. Kolla Gino. Älskling, det är ingen fara. Vi har fixat i hallen, vill du se hur det blev? Kom. Okej, du måste blunda. Blunda. Ge mig din hand. Blunda. Kom. Kom. Stopp. Okej, kolla. Wow. Nice. Visst. Fint idag, va? Ja. Den har du haft, eller? Japp. Vad tycker du om bänken? Vi skiter i de här skruvarna. Ska jag ta med igen? Men fan bryr sig. Nej, men vi skiter i skruvarna. Vad fan. Det är ingen som ska sitta på den här ändå. Du, vet, jag tror... Nej. Vadå? Vad hände? Vad var det jag sa förut? Jag sa tidigare i vloggen att vi skiter i skruvarna här nere. Det är ändå ingen som ska sitta. Varför säger du så? Jag sitter ju alltid på mig. Ja, men jag tror att den håller ändå. Alltså, det ska vara skruvar där. Men den har ändå gått in i benet, så det liksom gör inget. Ja, men här sitter jag fast. Testa sitta. Oj, oj, oj. Nu blir jag nervös. Jo, men det kommer gå. Visst blir det fint? Ja, verkligen. Ja. En hall är som är ny. Ja, high five. Ja, den var dålig. Tack. Kom, Gino. Kom. Han har sin egna hundtrappa. Kolla nu när han kommer upp här. Kom då. Nu kommer han. Kom då. Ja, kom då. Kom. Nu kommer han. Men kom då, för er.
helvete. Skitsamma. Jag tänkte visa er lite nya påslakan och sånt som jag beställt hem. Jag älskar sköna påslakan. De jag har på nu. Alltså jag måste kolla vart det var jag beställt dem ifrån. De är det skönaste som finns. Det är en blandning av, alltså jag kan inte förklara. Det är liksom inte bara tygkänsla. De är lite lenare. Hur går det för dig? Ska du komma upp här eller? Du kan få ta upp ditt grisöra. Kom här då. Nu kommer han. Ja! Bra! Duktig! Så jag har beställt hem nya påslakan. Och dra på lakan. Så här. Alltså ni som inte kör dra på lakan. Jag vet inte fan vad ni är för människor. Såna som ska vika in. Det här är ju det bästa som finns. Dra på lakan är ju såna som är så. I kanterna. Så att man bara jupp runt hörnen. Så jag har beställt en. Jag lägger dem här för jag ska nog tvätta dem. En sån. Hello baby. Jag vill få berätta vad jag har köpt. Ett till dra på lakan. De här är från Åhléns. Jag tror till och med det var rea på de här. Jag kommer länka de här beskrivningen. Så vill ni ha samma dra på lakan och påslakan som jag. Så kan ni klicka där. Dra på lakan. Det här är dubbeltäcke. Och dubbel. Och de jag visade nyss är för enkelsängar. Och de brukar vi dra på sofforna när vi har gäster hemma. För att våra sängar är ju typ som en enkelsäng. Eller vad säger jag? Våra soffor är typ som en enkelsäng. De är så jäkla breda och stora. Så där var den stora. Ja. Det där är också att dra på. Ja, jag köpte två enkla och två dubbla. Nya, vad heter det? Angott. Kolla vad fina. Oj vad fina. Alltså gud, de är vita. De är vita, hur fina kan de vara? Men wow. Men gud vänta, fick jag bara en? Fy fan vad snål. En. Jag fick bara en. Men här är ju en. Nej, alltså jag beställde bara. Oh, ja, jag måste beställa en till. Den var skitfin. Den fick man också med en. Va? Nej, den ska vara två. Det är dubb. Nej men vad fan? Jaha. Det här är till enkel. Ja, då fattar jag. Ja. Precis, jag köpte påslakan. Och örngott till enkla tecken. När vi får gäster och så. De här var lite så här, jag ska visa. Ser ni, de var lite så här skrynklade typ. Jag tycker de var fina. Älskling, det är en till en kartong här. Ja, men det var med den då. Nej, tog det. Och örngott. Ja, men du måste tvätta dem här först. Dom? Ja. Så. Snyggt. Här blir man andfådd. A few moments later. Du, jag har bott i Stockholm i 5 år. Jag kan ingenting fortfarande. Ändå var det du som sa med Daniel. Vi ska hitåt. Daniel ska hjälpa mig att hitta min allra första kristall. Alltså det här är så stort för dig, Antonija. Jag blev så glad när du skrev. Jag vill nog släppa lite kristaller. Jag bara, du ska, det var som musik för mig. Du är ju hela Sveriges lilla kristall. Nej. Och du bara sprider energi, sol, glädje och allting. Men nu behöver du min också, kristall. Ja, lite så här för dig själv. Ja. Du får inte glömma bort Antonija. Det är sant. Och jag har kommit in i, kan man, vad är det? Alltså vad kallar man det där? Lilla, den här världen. Ja, det är ju lite, lite så här skumt. Lite det är lite flummigt. Ja, lite flummigt. Och jag har börjat med yoga och jag har börjat med Sao Paulo hemma. Och du vet, alltså jag älskar det. Och nu så kände jag såhär. Vänta. Så du har inte börjat med Sao Paulo hemma? Jo. Palo Santo, Sao Paulo är en stad. Nej! En Brasilien. Vad är du driver? Du menar ju Palo Santo och hela det. Sao Paulo. Oh my God. Hon ska till Brasilien hörni. Vad pinsamt. Vad bra att du har börjat för det. För att jag har pratat med jättemånga om det här och sagt. Är det ingen som berättar Paolo? Och ingen berättar det. Ingen berättar och folk har ju skrattat åt mig då. Det där, nej, inte och med dig. Vi skrattar ju tillsammans. Sao Paulo Santo heter Paolo det ju. Paolo Santo, helig ven. Oh my God. I alla fall. Det är så hon jag har gått runt med hemma och nu känner jag så här. Nej, jag måste ha en kristall. Ja. Nej men alltså vi kommer gå in där och du ska ta det som du dras till. Jag kommer svara på vissa av dina frågor men inte för många. För jag vill att du ska gå dit du blir styrd av dig själv. Men är du jättekunnig inom sten? Kan du allt om alla steg? Nej, det kommer nya stenar hela tiden. Aha. Så det är kul och då kanske säkert har fyllt på med lite nya. Då kan vi snacka lite där om det och det. Okay. Men har du vit salvia hemma? Nej. Det behöver du. Okay. Det bästa för en sån här får riktigt bra stämning hemma. Det är att du först kör salvian och sen kör Sao Paulo. Sao Paulo.
Don't ever say that again. Det känns verkligen som att jag ska ta studenten. Det känns det, jag är stolt här. Här ska du börja, vill du dras till? Jag dras till allt här, så jag måste hålla i mig. Men det är så svårt att säga till en person som mig, vad du dras till, för jag börjar övertänka och såhär, hur ja, fattar. Det finns ju inga, jag skulle säga att det finns inga dåliga kristaller. Nej. Så oavsett vad så kommer du liksom känna att du har fått något idag. Okej. Men ja, liksom det finns lite olika grejer, så att säga. Mm. Alltså jag tycker ju att, nej. Han har ju stenkoll. Om du bara känner såhär, om du bara tittar dig runt. Ja. Känner du såhär, finns det någon färg som du dras till lite extra, någon form du dras till lite extra. Okej. Okay. Någonting som du känner såhär, jag tror att jag behöver den här i mitt liv. Vi tar en av varje. Har du dragits till de här? Men det var du, ni visade mig dem. En liten ledom. Men den här är ju, kalcit är väldigt trevligt. Mm-hmm. Alltså det här är ju liksom som typ C-vitamin fast i liksom stenform. Mm. Och en rosenkvarts, alltså det är liksom, man blir så glad av den här. Mm-hmm. Den är liksom positiv, den är härlig, den är glad. Som du. Men som du, som oss. Det här är, som, det här är våra stenar. Ja. Glada, peppiga färger. Vad heter den? Rosenkvarts. Och citrin. Just det, jag sa kalcit. Det är det verkligen inte. Citrin. Jag visste att det var fel. Mm. Ah. Det är det. Det där är kalcit. Ja, det ser jag där. Precis. Åh gud, de är så fina. Visst är de väldigt, väldigt fina? De är jättefina. Jag är så, att jag fick dela det här med dig, Antonija. Jag är så glad för din skuld. Jag minns kristall känslan. Kristalloskulden, ja. Jag tror att det kommer att se en vändning nu. Att ditt liv som är jättehärligt kommer bli ännu härligare. Lite mindre stressigt kanske. Du behöver stressa ner. Jag har köpt min färska kristall! Kristaller! Ja. Jag köpte 3 ändå! För du var ändå så bara, jag ska köpa min första. Och jag visste innerst inne, jag bara, det kommer bli fler. Men 3 stycken kör du på. Jättekul, jag ska visa er sen när jag kommer hem. De här är otroliga. Och du, liksom jag körde på exotiskt idag. Ja, det var bara så Indien och Dominikanska republiken. Jag tror att mina kristaller, jag tror att jag vill utomlands innerst inne. Ja, det vill du. Det vill du. Och nu när du kommer hem så kan du göra en rensningsritual. Mm. Att du eldar vit salvia först. Ja, det köpte jag också. Sen så har du Palo Santo. Ja. Sen öppnar du ett fönster. Inte bara, San Paolo, San Paolo. Nej, inte det, men du kan resa dit någon dag. Och sen öppnar du ett fönster och bara ut med den här negativa energin och släpper in den nya. Oh. Nej men alltså, jag är så pirrig för din skull. Alltså jag tror inte du förstår. Hörrni, vi har hittat guldet. Vi har hittat guldet. Det är som en nattklubb. Ja, det känns som att vi är på fest. Det är det. Jag vet inte ens äta, men det är så fint. Det är så fint. Det är som konst. Oh my god. Man får verkligen vara sin. Man får plocka fram sitt innersta barn när man är med dig. Ja, det, tacksam, ja, det var länge sedan en fredag kväll såg ut så här. Men jag älskar det. Människor super och vi äter crepes. Du har ju din diskomusik. Du har ju dina stenar. Alltså, man vill bara... Exakt. Vi har crepes, vi har bra musik och vi har stenar. Glöm krogen. Så bra. A few moments later. Oh my god. Kärlek är fint, hörni. Jag måste berätta en grej. Okej, jag måste berätta. Kom närmare. Ännu närmare. Så, okej. Alltså jag måste berätta vad som hände häromdagen. Oliver har gått ut med Gino. Och jag tänkte berätta det här så att inte han hör. Men vi var på Yasuragi för typ 2 veckor sedan. Och då sitter vi i poolen. Vi sitter i poolen på Yasuragi, vi är på spa. Har det jättetrevligt. Pratar väldigt deep. Jag och Oliver pratar alltid deep och framtid och sådär. Oh my god. Och då tittar han mig i ögonen. Och vet ni vad han säger?
Han säger så här: vet du? Och jag bara förstör momentet helt. Jag bara: ska du säga att du älskar mig nu? Han bara: ja, jag älskar dig. Och då undrar ni, vad sa du tillbaka? Jo, självklart sa jag att jag älskar honom tillbaka. Alltså gud, det tog ett år. Det tog ett jävla år för mig. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Alltså det är så sjukt, just för att för vissa kanske inte det här är liksom jättestarka ord, och vissa säger det rätt ut. I mitt förra förhållande sa jag det liksom innan ens en månad hade gått, och då sa jag det direkt. Och till mina tidigare relationer har också varit mycket enklare, men den här gången då, åh gud, så har jag fått. Den här gången har det varit liksom, det känns på riktigt. Det är inte bara så, jag älskar dig, och jag älskar dig, utan det är en trygghet, det är ett hälsosamt förhållande. Allting har gått i min takt, må jag säga. Alltså killen har fått kämpa för mig ett helt år, och jag har bara, alltså jag är kär i dig, men jag behöver tid typ. Och han har verkligen väntat, och han har varit så förstående, så respektfull med att jag behövde tid, att jag läkte från något annat samtidigt. Och han har verkligen funnits där för mig. Och jag är, alltså, är så tacksam för honom. Det är helt otroligt vilken fin kille jag har hittat. Och nu när vi sa de här orden efter så lång tid, så betyder det så mycket mer. För det är någonting man har byggt upp. Man har hunnit känna efter. Och man har lärt känna varandra. Och nu när man sa det så bara, vi älskar liksom varandra. Det är sjukt. Och jag tänkte att ni skulle få se när jag berättar för honom att jag älskar honom. För att, alltså, när jag säger det här, alltså han lyser upp som solen själv. Och jag tänkte att jag skulle ställa upp kameran i köket, eller typ i soffan. Där någonstans. Och så ska ni få se, alltså. Oh my god! Han blir så gullig, han blir helt till sig. Remix. Boombox, Fiddlindo, Balladali. Nej men alltså. Men gud, du behöver inte vara nervös. Jo, men bygg ju alltid upp allt. Nej. Vad ska jag göra? Inget. Sluta. Ja. Inte sådär, det ser inte du kan. Ja, jag bryr mig idag. Okej. Men jag ska bara säga en sak. Ja, vadå? Jag ska bara göra en rolig grej. Så. Jag älskar dig. Är du? Jag älskar dig med. Jag gillar det väldigt mycket. Kommer du ihåg när du sa till mig i poolen på Yasuragi? Ja, jag vet. Du mådde ju skit. Nej, jag mådde inte skit. Innan mådde jag skit. Visste inte när jag skulle säga det, hur jag skulle säga det. Innan var du såhär. Nej, hallå, vadå? Ja. Men du bara, älskling, jag såg att du är så nervös. Men vet du vad? Jag märker på att du slutar lyssna innan, för att du är så här. Jag planerar i mitt huvud. Ja, jag ser det. Och allt jag säger, han bara, Och sen bara, du? Jag bara, ska du säga att du älskar mig nu? Du bara, Vet du vad, jag har sett på dig varje gång du skulle sagt det till mig. Jag har varit så nära att säga det så många gånger. Ja, men. Och vi har stått så här, vi stod på granit en gång på Mall of Scandinavia. Jag kommer ihåg det, älskling. Så stod vi så här. Och så bara tittade vi på honom. Ja, jag visste, det var en gång. Ja, så fnittrade vi jättemycket och sen sa vi något, så gick vi. Men det är fler gånger du har varit nära på att säga det. Ja. Jag var... Han ska säga först också! Så tänkte jag. Ja, jag är ganska först med mycket. Jag kämpa bara. Eller vadå? Ja, du får ju kämpa lite. Jag har kämpat så mycket. Nu kommer jag börja backa. Jag kommer kämpa för dig resten av mitt liv, älskling, fattar du? Alltså, kommer jag göra allt för dig? Alltså, ska jag föda dina barn, det räcker, okej? Okay? Hur många ska vi ha? Typ tre. Ska du baka nu, älskling? Ja. Lyx. Vad gulliga. Vad är det där, undrar jag? En egen kaka. Jaha. Mm. Utan fyllning? Japp, det är en kaka bara. Fina hallongrottor. Mm. Blir nog Camilla stolt. Och, här har vi dem.
Kolla här i slutet då. Det är en center. Har du lagt en center? Ja, det tog slut på Marabou. Oj. Alltså älskling, du är så liksom innovativ. Ja, jag vet. Det är lite nytänkande när det kommer till cookies. Okej, men vilken ska du... Jag kommer smaka en sån. Vilken ska du smaka en sån, eller? Den varma. Den här ska jag smaka en sån. Okej, jag tar den. Får jag välja vilken du... Otroligt. Nej, men det är otroligt. Ja. Var den varm? Mm. Var den så varm? Alltså det är så jävla gott. Oh! Han var så degig där i. Vad sjukt, jag tänkte precis på att du skulle prata norrländska. Jag kände det på mig. Mm. Jag kände det på mig. Vågod. Om ni skulle vilja baka mjölkchokladsnittar hemma eller ni liksom... receptet på min blogg, jag kommer länka allting i min bio. Nej, det är faktiskt Camillas blogg. Men Oliver har då gjort mjölkchokladsnittar och använt samma deg till hans lilla kaka och hallongrottor. Så jag länkar i beskrivningen, ni som inte har smakat har verkligen gått miste. Smaka! Puss och kram. Puss och kram. Vi ses i nästa vlogg, hejdå. Hejdå.